Här övas realistiska haverisituationer, exempelvis att dykarens navelsträng har fastnat så att han måste klippa sig loss. Personalen utbildas även i livräddning. För den medicinska forskningen har försvarets forskningsanstalt, FOA, en avdelning på MDC. Vid denna mättnadsdykning med heliox till 150 meters djup mäts dykarnas prestationsförmåga, lungvolym och andra fysiologiska parametrar. Resultaten jämförs med motsvarande värden vid atmosfärstryck. Dykarna deltar villigt även i de mindre behagliga avsnitten för att tillsammans med forskarna bidra till att våra kunskaper förbättras om de betingelser som råder vid dykeriarbete på stora djup. Genom att ta prover under pågående mättnadsdykningar från dykare och utrustning har FOA utvecklat metoder att med hjälp av bakterieodlingar jämföra olika tvätt- och desinfektionsmedel. Detta har lett till att man kunnat förebygga exempelvis en del av de öroninfektioner som utgjort ett stort problem vid mättnadsdykningar, inte minst inom offshore-industrin. Vid MDC bedrivs även utveckling av ny dykerimateriel tillsammans med försvarets materielverk och industri. I arbetsbassängen provas en ny dykapparat för luft. Industrin har alltså möjlighet att få testa sin materiel i MDCs anläggningar och simulatorer. Denna möjlighet har också lett till att Arbetarskyddsstyrelsen använder MDC som provningsanstalt för typgodkännande av ny dykmateriel. MDC utbildar civila och militära dykare med både lätt och tung utrustning. Fysiologiska och tekniska mätningar utförs med hjälp av en speciell ergometercykel. Dykapparaten är avsedd att användas vid röjning av minor. Genom ett speciellt återandningssystem och materialval har dykapparaten gjorts så gott som ljudlös och antimagnetisk. I strömningsbassängen kan vattenhastigheten varieras från 0 till 4 knop och temperaturen från 0 till 40 grader. Förutom elektroniska registreringar av fysiologiska och tekniska parametrar kan dykarna observeras genom ett stort fönster. Här testas marinens nya attackdykapparat som utvecklas med hjälp av MDC. Andningsgasen är ren oxygen och apparaten är helt sluten för att inte avge några avslöjande bubblor. Av säkerhetsskäl, speciellt vid utbildning, är apparaten i fredstid försedd med en inbyggd flytväst. MDC omspänner således alla de områden och resurser som krävs för att göra människans vistelse under vatten effektivare och säkrare, oavsett djup och arbetsuppgifter. Vi ska följa ett tekniskt och medicinskt försök som visar hur resurserna kan utnyttjas. Dykning till större djup än 60 meter bedrivs så gott som uteslutande med hjälp av dykarklockor, oavsett om dykningen bedrivs från fartyg eller oljeplattformar. Eftersom ubåtsräddning måste utföras oberoende av väder och svåra bottenförhållanden så kan man inte utesluta att en olycka kan inträffa där vajern slits av och dykarklockan blir kvar på botten, vilket på fackspråk kallas för lost bell. Vid ett vajerbrott slits även slangpaketet av som försörjer klockan med elkraft och andningsgas samt varmvatten för uppvärmningen. Det största problemet vid en lost bell-situation blir därför nedkylningen av dykarna eftersom vattentemperaturen på större djup aldrig överstiger 4 grader.
Klockan har egen flytkraft men hålls nere av en så kallad droppvikt som hänger under klockan, varför den kommer att stå upprätt även efter ett vajerbrott. Både droppvikten och lyftvajern kan utlösas inifrån klockan som då flyter upp till ytan. Men eftersom klockan kan vara nedtyngd av den avslitna vajern och i värsta fall kan hamna upp och ned när droppvikten utlöses, så görs detta som sista åtgärd om man inte blivit bärgad inom 24 timmar, vilket beräknas vara den maximala tid det tar att bärga klockan. Vid det simulerade Lost Bell-prov vi nu ska genomföra kommer Belos dykarklocka att placeras på toppen av kammarsystemet. Varefter dykning kommer att ske i systemet till ett djup motsvarande 150 meter. Därefter kommer dykarklockan med de två dykarna att överföras till arbetsbassängen, där provet kommer att genomföras under minst 16 timmar. Det realistiska Lost Bell-prov som nu ska genomföras syftar till att kontrollera om reserv- och nödutrustning för Belos och Urfs dyksystem uppfyller uthållighetskravet på 24 timmar i tvågradigt vatten. Dykningen inleddes klockan 6 på morgonen med läkarundersökning som bland annat omfattar mätning av lungvolym och allmän hälsokontroll. Dykarna kommer att stå under kontinuerlig teknisk och fysiologisk övervakning så att provet omedelbart kan avbrytas om så skulle erfordras. En timme senare började förberedelserna för dykning med påklädning och incheckning av dykarna i kammarsystemet. På toppen av de vertikala kamrarna placerades samtidigt den nedkylda dykarklockan som därefter värmdes upp och trycksattes. Klockan 8 påbörjades trycksättningen av dykarna i de vertikala kamrarna och när trycket utjämnats öppnades luckan till dykarklockan. Trycksättning och gassammansättning kontrolleras kontinuerligt av försöksledarna. Provet inleddes med en dykning i tvågradigt vatten i den vertikala kammaren vid ett tryck som motsvarar 150 meters djup. Dykarna övervakas via tv-kameror i kamrarna och dykarklockan.